Damer och herrar, välkommen till en ny video. Jävligt kul att ha kollat in här. Idag har det faktiskt blivit dags för ännu en sån här hamburgervideo. Men idag är en hamburgerduell. Jag körde en hamburgerduell mot Filip Poon, en grabb som varit med i Sveriges mästerkock. Och det här körde vi för ungefär 1,5 år sedan. Väldigt, väldigt, väldigt uppskattande video, vilket var sjukt kul. Så jag tänkte bara, fan, jag måste göra en ny sån här duell någon gång igen. Och jag har kommit i kontakt med en kille som heter Simon senaste veckorna. Och han har varit med i Sveriges yngsta mästerkocker. Jag tror det heter något sånt där. Det är då Sveriges mästerkock fast för yngre barn då, om jag fattat det rätt. Vad jag fattade så som älskar han hamburgare. Han gillar mat overall, men just hamburgare, han brinner för det. Och vad är jag? Jag älskar hamburgare också. Så jag tänkte bara, fan Simon, jag bjuder över dig hem till mig, så gör du en hamburgare, jag gör min hamburgare, så kör vi en liten duell helt enkelt och kollar vem som gör den bästa hamburgaren och har jävligt kul tillsammans. Det är det som händer idag i den här videon. Om ni är taggade på det här, glöm inte att lämna en tumme upp på det här. Prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya, så kör vi. Välkomna hit. Jag heter Simon, är 12 år och deltog i Sveriges yngsta mästerkock 2021. Jag brinner för matlagning och har gjort det i princip hela mitt liv. Jag älskar hamburgare och det gör jag för att man kan variera så himla mycket. Och man kan bara göra så himla mycket mer. Och det är det vi ska göra idag. Kul att ha det här. Okej, så vi ska då grilla, tänker jag. Eller smasha en hamburgare, en varsin. Och det är en hamburgerduell som gäller då. Ja. Det här kommer bli riktigt kul. Så jag tänker att vi drar igång grillen direkt. Vi har ju våra grejer där bak som vi ska använda. Jag vet inte, brukar du grilla hamburgare eller är du en... vad ska man säga? En stek. Nej, jag grillar faktiskt för det mesta. Ja, det är så. Och då är du en gasolare eller en... Det är kol. Det är kol. Briketter. Ja, briketter. Men det har vi här. Okej, så du... Okej. Men det här gillar jag alltså. Jag kanske inte borde säga så mycket. Jag brukar köra mycket gasol för det går mycket snabbare. Jag är lite lat av mig sådär. Kör du tändvätska eller är du en sån som hejtar på det liksom? Börjar med gasol. Gasol? Börjar med gasol och sen får den brinna. Nej, startar med gasol och sen så... What? Ja, det... Med briketter? Ja, med briketter och sen får den starta med gasol. Okej. Okay. Ja. Ja, det var det sjukaste jag hört. Den startar med gasol och sen efter ett tag när den har fått glöd så stänger man av gasolen. Ja, det är ju... Ja, det lät ju jävligt nice. Det där måste jag testa, men det måste ju vara någon specialgrej, eller vadå? Farsans Weber. Farsans Weber, ni hörde det. Det har varit väldigt mycket hets här på YouTube. Mycket snack om det där med att jag och Joppe har använt så mycket tändvätska och att vi... Jag vet inte fan, att vi förstör för miljön och till och med Greta blev förbannad. Så därför kommer jag köra sådana här vegankuber idag. Så jag struntar i tändvätskan idag. Och så kör jag på lite mer moget beslut. Så vi kommer lägga ner sådana här tändkuber då, som det heter. Ja, så får vi se om det kanske blir bättre idag. Där dog den. Kolla där. Jättetråkigt. Är du bättre än mig på det kanske? Jag vet inte. Åh, där har vi den. Nej! Nej, jag... Nej, men vad gör jag? Okej, alltså vänta. Nej, alltså det är det. Jag är ju inte duktig på det här. Gör din grej där. Ska vi testa den? Nej, den dör direkt. Det är bara, lägg den där så bredvid typ. Jag funderar på om vi ska, om du tänder på själva... Alltså det där. Ja, exakt. Kolla träet. Oh, den lever. Åh, shit, den dör ju nästan. Där dog den va? Där dog den. Ja, kör du. Nu jävlar. Det här är pinsamt. Vi har tre stickor kvar. Kommer vi lösa det här i frågan? Där ja. Det där ser riktigt bra ut. Oh shit. Sen hade det varit nice att få igång den här andra rackan också på något vänster. Så där. Jag vet inte vad som hände nu, men det bara fungerar det liksom. Båda kuben är igång. Det tog bara 7 stickor någonting tror jag. Ja. Nu låter vi den här stå och vila lite. I kanske hur länge då? Vad tror vi? 30 kanske. 20-30. Ja, men 20-30. Vi vill ju få en fin gladbädd så vi vill kolla in när det ser bra ut helt enkelt. Så, så lägger vi på gallret och så vidare. Men vi kan ju, alltså jag vet inte vad, börja hacka upp grönsaker, göra såser och så vidare så länge. Så kör vi igång med den här duellen. Let's go. Vi börjar med såser, grönsaker och allt vad det är. Jag vet inte vad du har tänkt göra, eller lite grejer. Alltså jag ser ju vad du har här liksom. Ja. Det är ju dionsenap och det är massa grejer. Vi får se vad som händer. Ja, det ska bli jävligt intressant här. Jag hörde ju att du skulle göra någon egen majonnäs, kan jag börja med att säga. Jag försökte lära mig det när jag gjorde en video med Filip Poon. Men jag failade då, kommer jag ihåg. Jag vet inte om du har sett det, men jag failade på något vänster. Ja, och jag vet inte vad man gör, men det ska bli intressant att se när du gör det här nu. Men det är bara att köra igång. Det är bara feel free. Alltså som sagt, vi har ju massa grejer här bak också. Så vi har ju ost här allt möjligt. Så kör igång, gör din grej. Vi kör skiva upp en silverlök. Silverlöken alltså, okej. Okay. Hamburgbröden, vi kom bra överens där. Vi kör ju då potato rolls. Ja, det är De här är jävligt grymma. Jag körde de här för ett år sedan. Och sen, och jag bara, fan, de här är så jävla grymma. Men jag ser dem inte i många butiker alls. Väldigt rare att se de här. Men sen kom jag i kontakt med dem som gör de här bröden faktiskt. Bara för några dagar sedan. Så de skickade hem mig massa sådana här hamburgbröd. Och ärligt talat nu, de är grymma alltså. Så de här gillar jag som fan. Så det ska bli nice. Jag kommer faktiskt att köra på jalapeno. Det är ganska vågat av mig ändå tror jag.
Okej, du sa att du behövde ha någonting här. Jag vet inte riktigt. Nu har jag en påse med allt möjligt här. Den där blir svinbra. Bara. Den där? Jag visste inte ens att jag hade en sån här hemma. Men vad är det för något? Det här är en mandolin. Men jag vill bara ha kniven. Men det är en massa räffel. Kan man ta av? Går det att ta bort den eller? Jag har ingen aning. Jag vågar inte dra den. Jag kan dra den här. Det är det. Jag känner... Ja, men där. Så. Men så här kan den inte bara användas, eller? Jag vet inte. Jag är förvirrad. Vad ska du använda den till då? Bara skiva löken och då är det liksom så här att man ska kunna... Men ska du inte ha den där på då? Nej, för då blir den helt annorlunda. Men då får jag väl skiva den vanligt kanske. Jag tror det blir lättast. Alltså med en vanlig kniv? Ja, med en vanlig kniv. Ja, men men kör det, kör det. Jag vet inte, jag är rädd att det ska bli för starkt nu, men jag... Fan, är du rädd för stark mat? Eller hur är du Nej, där? Jag älskar stark mat. Ja, det gör det, ja. Shit, brukar du ta bort så här från? Ja, det brukar jag göra. Nu ska vi se, då ska vi börja med lite ättika och lite soja. Så ska jag göra min marinad till, eller vad säger man? Dressing? Nej, inte dressing, utan lag. Okej. Okay. Sånt där kanske? Du är en sån här freestyler. Ja, tycker mer om att höfta än att köra med mått. Faktiskt. Ögonmåttet alltså? Ja. Det brukar vara det bästa måttet. Sådär då. Så du har haft i ättika och soja. Nu skulle jag behöva lite socker. Ja, jag vet inte vad jag håller på med. Jag försöker pilla bort lite frön här. Alltså man vill ändå ha kvar lite. Ja. Man vill ha lite hetta. Men har man allt, då kan det bli lite too much, känner jag. Det kanske blev lite mycket socker, så jag får ta lite mer soja. Om du behöver ha lite jalapenofrön så är det bara att säga till. Det ligger en jäkla massa kvar här på brädan här. Så, nu har sockret löst sig. Så då ska vi ha i vår lilla silverlök. Så ska det få ligga till så vi ska bygga hela början. Alltså jag tänker ju liksom nu, medan vi ändå står här och håller på och pillar med allt med det här. Du var med i Sveriges... Vad heter det? Yngsta? Ja, Sveriges yngsta mästergård. Ja, exakt. Och det var ju nu i år. Ja. Jag såg lite på din Instagram där. Vad hände? Alltså åkte du ut för att du åkte ut vanligt? Eller var det någonting med... Corona, jag fick corona faktiskt mitt under inspelningsperioden och fick lämna. Fy fan vad tråkigt. Ja. Det där jävla viruset, den jävla fladdermusen, vad fan det är. Tror du att det hade gått mycket längre om... Jag vet faktiskt inte. Alltså alla där var ju hur duktiga som helst. Ja. Så det är liksom så här... Alltså jag har faktiskt ingen aning hur det hade gått. Nej, okej. Men det var, hur var det att vara med där? Var det kul? Alltså det var så kul att vara med. Inte stressigt eller något sånt där? Alltså absolut, man hade ju tidspress och det är liksom tiden som är tiden, tiden som står i tiden som är. Och liksom, det är liksom... Någonting. När jag var liten, då var typ min största dröm att vara med där. Det är det som var grejen. Alltså så här, jag har alltid ätit mat, men och laga mat liksom, det är så här till och från. Ja, jag tycker det bara verkar så jäkla nice typ. Så fan vad kul ändå. Hur gammal får man vara för att vara med där? Jag tror att det är, vad heter det, 12. Är det maxåldern liksom? 12-13 tror jag det är. Okej, har du tänkt vara med igen eller? Jag tror inte man får vara med igen. Nej, okej, det är bara en gång alltså. Men vuxna, stora mästerkockar ska absolut söka till. Okej, och där är det väl... Är det 16 eller 16, okej. Jag har ingen aning. Men då har du några år på dig liksom att bara bli ännu bättre. Exakt, jag skulle bara ha ett ägg. Ett ägg, okej. Ska jag springa in och... Nej, men jag kan lösa det, jag löser det. Så ska vi göra en majonnäs här. Vi kommer behöva dijonsenap. Jag har en liten överraskning för det här. Vad? Det är så att du... Du hälsar lite på min hana där innan. Ja. Så äggen du kommer få använda idag, det är från hanan här alltså. Oh. Det är Arnolds ägg. Så Arnold började lägga ägg här för bara någon vecka sedan. Så grejen med de här äggen, det är att vissa är väldigt små som du ser. Alltså extremt små. Så du får ju bara välja vilka du behöver. Det kan vara så att du behöver köra två. Om du bara behöver ett liksom för att de är så små. Men det är bara att välja. Jag tar två stycken tror jag då. Ja. Eftersom att det ska vara en majonnäs. Så ska jag behöva kladda lite också. Separera ägggul och äggvita. Ja. Vad händer om du skulle flyga med lite vita? Då är det större risk att majonnäsen spricker eller ja. Okej. Det var nog det jag gjorde senast kanske. Ja, det kanske det var. Men jag sätter den här påsen nere som är lite soften. Ja, och jag går in och svettar mig lite. Vad tycker du om gladbädden då? Är den godkänd? Jag tycker alltså vi har nästan väntat för länge om jag ska vara helt ärlig. Ja, den ska grillas nu typ. Ja, typ alltså. Men vi kommer köra på det här smasherbordet. Ja. Så vi lägger på den här, ja men vi lägger bara på den så. Ja, så den blir varm.
Exakt, vi vill ha en sjuk värme här. Exakt. Nu. Jag vet inte längre vi ska vänta, men jag tänker att vi gör våra exakt grejer. Och så när vi är redo så kör vi bara. Så kör vi igång, vi kör en temperaturcheck helt enkelt. Oh. Så blir det nog bra. Du har gjort massa grejer nu. På, det är det jag såg i den här videon när jag var med Filip Hoon och vi gjorde en grej där. Mm. Bara, Filip har gjort en hel egen, vad var det, dressing. Medan Sampa har hunnit skiva en tomat liksom. Vi är lite där vi är nu. Jag har skivat en jalapeno och du har nästan gjort, jag vet inte vad du har gjort. En halv majonnäs. En halv majonnäs, ja men exakt. Nej men nu, jag får sätta fart lite där nu. Oh. En liten, kommer du behöva den här? Nej, det tror jag inte. Nej, okej. Okay. Då använder jag den då. En rejäl klick dijonsenap för att få lite smak på det hela. Och sen vitvinsvinäger. Själv kör man på den här gamla rackan. Hellmans mayo. Den här sviker mig aldrig alltså. Snabbt och smidigt. Jo, den är bra när man inte orkar sin egen mayo. Sen lite salt. Sånt. Och sen ska vi ta och röra ihop. Vi ska ställa den där så inte jag råkar ha ut den. Det är så sjukt hur en majonnäs kan skära sig, jag fattar inte hur det den går till. Den är hur lätt som helst att den spricker. Ja, det är så? Ja. Vill man ha majon jättefast, tycker du? Jag vet hur inte. Hur skulle du säga att din bästa majo är, eller ska säga? Alltså, hur? Typ som Hellman här, han är jävligt fast liksom. Jag lägger ner han i den här skålen bara för att det ska se liksom lite mer så här. Nice ut, förstår du? Egentligen kan jag bara köra direkt från burken, men för det ska se lite så här mer hemmagjort ut så kör jag den här. Så där, du har lite tomat där och grejer också. Intressant, intressant. Har du använt den här då, vitvinsvinäger? Ja, jag använder den. Den behöver du inte ha, eller? Nope. Jag tror inte den här kommer bli riktigt så vit som din. Nej, den här ser ju gul ut, men det ser typ nice ut. Alltså. Arnolds ägg. Ja, men verkligen alltså. Mm. Den var nice, eller? Mm, den var nice. Jag lägger upp lite bröd där, jag vet inte riktigt. Är du en sån här grillarbrödgrabb, eller? Ja, jag brukar grilla insidan av dem. Ja, mm. Ja men det är klart. Alltså, ja, vissa kör fan utsidan också. Jag vet. Jag är inget stort fan av det. Inte jag heller. Jag tror att vi får nöja oss med den här nu, faktiskt. Lite till olja, tror jag. Inte använt jättemycket än. Ja, den ser nice ut, alltså. Ja. Den ser jäkligt bra ut. Jag tror jag nöjer mig med den här just nu, faktiskt. Nu skulle jag behöva typ den här skålen. Väldigt mycket skålar känner jag, använder. Använd den om du vill och ta bort salladen. Bara lägg salladen vid sidan av. Ja, skulle jag kunna göra. Jag kan ta den här och bara... Ja. Blomman kan få lite vatten här. Ja. Så bara power. Vad tror du om grillen då? Nej, den är nog inte så varm va? Den där är nog inte riktigt klara. Nej. Så jag tar och fortsätter med en dressing. Varför känns det som att jag inte gör någonting? Men alltså, jag ska vara helt ärlig. Jag har typ ingenting att göra. Vet du vad jag kan göra? Öppna upp högreven. Jag tänkte faktiskt idag att vi skulle köra liksom, du vet, entrecote, högrev och typ lite fett liksom. Och mala eget och göra riktigt bra. Ja. Men de hade inte bra utbud alls i butiken. Alltså det var väldigt tråkigt. Så vi kör bara på ICAs högrev. Fetthalt 15%. Alltså den här... Den funkar. Så nu har jag haft i lite min egna majonnäs och sena. Är det okej med att låna lite av din bricka? Liksom? Det är lugnt. Nice. Salt. Så, och sen lite spad från det här. Något sånt. Jag vill bara komma överens om att det här är den bästa ketchupen. Det är den. Jag kommer köra på två stycken puckar. Jag kommer köra dubbelpuck. Ja, det tror jag också att jag kommer köra på. Så jag mäter inte dem, eller jag väger inte dem idag. Utan vi kör på känslor, lite som dig och ögonmåttet där. Det är nog det bästa. Så jag tycker typ att de här verkar ganska jämn. Ja, men det är de. Det var ju lite grejer kvar. Alltså vi har ju... Den ska i också här. Ja, gräslöken. Vi har tomat här också. Den ska på början sen. Ja, det antar jag också. Nu gör jag lite dilemma här. Om jag ska hacka upp de här jalapenorna liksom små bitar. Nej, jag fan det. Så nu ska den där sen bredas på början. Ja, jag ska också ta och fixa mitt kött nu tror jag. Jag tänker att det här är själva brickan vi kommer lägga början på sen när det är klart också. Ja. Så jag slänger över tomaterna hit typ. Vi har fyra bröd här. Man får ju välja det liksom man tycker ser finast ut. Som du ser, de är rätt små de här. De har en storlek som är större. Jag vet inte om de går att köpa, men jag fick hem det också. Okej. Men vi köper dem här idag. Men hur länge har du liksom så här lagat mat och tyckte att det var liksom nice? Alltså jag har varit i köket i princip hela mitt liv. Alltså är föräldrarna kockar också och så? Nej. Ingenting, det är bara... Jag har bara haft ett intresse att sitta med och kolla på och baka och... Ja. Titta på liksom. Kul ju. Och är hamburgare det bästa? Det är en av de bästa, ja. En av de bästa? En av de bästa. För gissa? Ja. Pasta? Nej. Inte? Alltså folk brukar säga det, pasta eller hamburgare, det är liksom... Alltid. Jag säger sushi.
Okej, okay, ja men det såg jag på din Instagram att du, att du gjorde egen. Jag gjorde egen sushi med min morsa när jag var liten. Ja. Alltså typ i din ålder. Ja. Vi gjorde väl på det ett tag, typ så här varje. Det tar sin tid att göra det, det gör det. Exakt, det tar jättelång tid, men det är riktigt nice och det är prisvärt som fan. Ja, det är jättedyrt att gå ut och käka sushi, ja, tycker jag. Så det är nice när man är eget, så har man liksom så här fredagar också. Jag tror nästan att man kan smasha. Ja. Jag vågar inte säga liksom någonting till 100%, men... Vi kan ju testa med en liten bit. Oh, jävlar, det har blivit helt blått där. Yeah. Vet du vad, vi kommer köra en temperaturcheck här nu. Ja. Så vi behöver oljan här. Ja, den. Det där är bra, det där gillar det där vi. Är bra. Det där är riktigt bra. Och vilket jävla ljud du har, ja. Fan vad glad jag blir. Vem börjar, du eller jag? Jag har inte gjort så jävla mycket, så jag hade typ vill jag göra något alltså. Ja, men du kan börja. Jag kan börja alltså. Okej, kul. Cool. Nej, vet du vad jag måste göra först? Det är nog att grilla brödet alltså. Ja, det kanske jag också kan göra samtidigt. Ja, men det kan vi göra samtidigt. Frågan är, vågar man göra det på den här alltså? Vet du vad, jag fångar lite så här. Det är som friterat nästan. Ja, det är väl lite det. Sen får jag typ lägga här tror jag. Om det får plats. Åh, jäklar vad fin yta. Åh, jävlar vad snabbt det blir bra. Nu, jag är klar. Du blir klar alltså. Och du, kolla på den här ytan. Åh, jäklar vad snabbt. Eller vad snyggt. Ja, min ser ut som en rostmacka, men vad fan, nej men jag tar nu, alltså det här går inte, vänta, jag tar till bröd, vet du vad, nu kör vi, nytt försök här. Okej, okay. Där är godkänt. Det där är godkänt. Där är bra, okej, okay, nice. Men då kör vi igång på riktigt då, ja. Jag lägger på lite mer olja där, bara för att, så. Ja, så kan du börja. Alltså det var länge sedan jag smashade på grill så här. Det är, ja. Jag är taggad alltså. Åh, jäklar. Vilket jävla ljud alltså. Oh, det gör ju ont där. Den där är varm. Ja, men det är lugnt. Ja. Kan du hämta min smasher? Så, tack så mycket. Grymt. Jag kör bara salt. Ja. Så, oh, jag måste vända snabbt. Är de brända? Nej, den är bra. Jävlar vad den här är bra. Det är någonting jag ska ha nu och det är osten. Ost ifrån Vädergårdsmeri. Jag vill säga att det är den bästa osten. Det är den bästa osten. Jag vill typ vända på det här köttet. Oh. Den är okej. Okay. Den första var bättre. Nu är jag så olje här. Jag tror jag löser det. Eller så gör jag bara så här. Jag drog en fuling. Jag kör en ost på varje. Ja. Inte mer, inte mindre. Nu kommer jag plejta den här på den andra. Så att osten liksom smälter mycket bättre. Och jag har inte hunnit göra någonting här. Här har vi det då med det här. Jäklar, det här blev typ bättre än vad jag förväntade mig nästan. Jag kör då majonnäs i botten. Och den snålar vi inte med. För majonnäs är en trevlig ingrediens. Du kör crisp sallad där. Nu gör vi båda grejerna samtidigt här. Nu är det mycket. Kör vi den på så. Jag kommer trevligt. Jag kör då lite jalapeno här då, i botten. Oh, ja. Det här kan ju sluta hur som helst. Det kan bli alldeles för starkt eller jättetrevligt. Jag vet inte, men jag tror det kommer bli ganska lagom. Vad varmt det är! Ja, det är den. Sådär, grymt. Ska bara skära till en perfekt tomatskiva. Den där blir jättebra. Så ska jag, tänkte jag ta och smasha nu. Ja. Behöver vi lite mer olja på det där kanske? Ja, jag tror lite mer, men inte för mycket. Ja. Tänk bara, alltså, det var ganska varmt där, men det är bara... Något sånt där då? Innan vi går vidare nu ska jag bara säga, jag håller på att köra det finito här på min burgare. Jag kommer köra lite majonnäs på toppen också. Inte alls lika mycket som jag hade i botten. Bara ett litet lätt sånt där tunt lager. Och sen uppe på det här så har vi yellow mustard. Det här är då en senap som är jättenice till hamburgare. Så... Ungefär sådär någonting. Här damer och herrar, här har vi den. Jäklar. Sånt där. Peppar. Så, och sen vart är den? Där är den. Ja, ganska bra, den här är inte riktigt klar än. Ostskiva på. Och jag ser att det är mörka moln på G. Men, vad säger man? Vad säger man? Det finns inga grillväder. Man kan alltid grilla. Exakt. Lägger den på den där som Samuel gjorde.
Titta över där och... Sådär. Snyggt! Så tänker jag min lilla lök här. Ja, det är nu löken glider fram alltså? Nu löken glider fram. Och sen en tomat på det. En tomatskiva. Sen locket här. På med lite mer av den här. Är det någon egen sås då? Ja, det här är en egen sås. Okay. Egen sås. Sådär då. Jävlar, vilken hamburgare. Ja, det är skillnad på size. Ja. Okej, vi känner oss klara. Ja. Fan vad spännande. Alltså jag måste säga så här, min burgare är så jävla tråkig om man jämför med din. Du har gjort så mycket eget och alltså, jag vet inte, jag har ju bara stått och kollat på när du har ju liksom gjort allting. Men ska vi testa? Kolla hur det smakar. Så jag tror de flesta vet vad som är på min dag, men det är då jalapeno, mayo, senap, köttost liksom. Och på min är en hemgjord dressing, ett salladsblad, köttost. Oj, min egen picklade silverlök och en tomatskiva. Vilken ska vi börja med? Ja, det är exakt. Vilken ska vi börja med? Du bestämmer. Vi börjar med din, tänker jag. Vi börjar med min. Mm. Okej. Okay. Gillar du allt som är på den här början, tror du? Det gör jag. Okej. Okay. Då skålar vi då. Skål. Mm. Mm. Det var bra. Riktigt bra. Den var inte för stark. Nej. Verkligen inte. Jag var lite rädd med att senapen skulle förstöra lite, men jag tyckte det var... Nej, den gifte sig bra alltså. Gjorde den verkligen. Mm, jag är så hungrig alltså. Mm. Det är lunch. Lite impa på mig själv för att ändå ta sig alltså. Faktiskt. Det här var nice. Okej. Okay. Riktigt god. Vi går vidare då. Har du gjort exakt den här hamburgaren förut? Det här är första gången jag faktiskt gör exakt den här. Okej. Okay. All right då. Vi testar. Då kör vi. 3, 2, 1. Oj, jävlar du. Mm. Den här såsen alltså. Silverlöken också. Det här var jävligt bra. Jag tycker det är nice med lök på hamburgare. Det är många som inte gillar det. Jag tycker det är väldigt nice. Den här gjorde du alltså på riktigt grymt alltså. Fick du göra den här på Mästerkock någon gång? Inte exakt den här. Men ni gjorde hamburgare någon gång eller? Jag gjorde det. Okay. Det var en paradrätt faktiskt. Mm, och då fick man göra vad man ville typ. Ja, okej. Okay. Den här var... Den här var jävligt bra. Alltså, what the fuck. Både... Tomat, eller ja, det är typ bara tomat. Brukar jag vara lite såhär, inte alltid liksom. Men jag tycker fan, det gifter sig bra alltså. Alltså jag måste bara säga, jag tycker det här brödet verkligen, alltså det är underskattat alltså, verkligen. Mm-hmm. Och jag kladdar som vanligt. Ja, men det ska vara kladdigt när man äter hamburgare. Exakt. Det här är ingen fin rätt liksom, där du sitter på Stureplan och du vet såhär, käkar lite ostronpaj. Utan det här är en slaskig, grisig burgare från grillen. Då ska det vara kladdigt, så är det bara. Du åt upp hela din, men inte min. Finns det någon baktanke med det att... Den inte var så god. Jag käkar upp den om det känns bättre för dig. Ja, jättegärna. Först tänkte jag liksom att vi skulle ha någon typ av gör lite polare som skulle komma hit och de fick käka och bestämma lite vad de tyckte och tänkte. Men jag känner mest att det här är mest av en rolig grej. Mm. Det var skitkul att du ville komma hit och göra hamburgare och så vidare. Så jag tänker att de som kollar på videon, de får jättegärna kommentera i kommentarsfältet. Vilken hade ni valt av de här två hamburgarna? Exakt. Det kan vara utseende, det kan vara smakmässigt, vad som helst. Vad man hade på den liksom. Ja men exakt, så kommentera jättegärna i kommentarsfältet. Sampe eller Simon, vad ni tycker och tänker. Jag personligen måste säga att du har lagt ner extremt mycket mer jobb på din hamburgare. Jag tycker ärligt talat att din var bättre än min. Och då är jag helt seriös nu, inte för att det var schysst liksom, jag tycker det var bättre, det ska du verkligen ha. Så du får min röst alltså. Din burgare var liksom så, jag har aldrig testat något i den stilen innan. Nej. Men det var väldigt, väldigt gott. Ja. Fast liksom, jag vet inte vad man ska säga liksom här. Nej, men du får säga, om du tycker att det var bättre, du är bara säga alltså. Alltså din var riktigt, riktigt bra. Mm. Men min liksom var lite med så här egna, egen slagen majo. Ja, verkligen. Simon, din var bättre. Det är bara, din var bättre och så är det bara. Nu har vi gjort en varsin hamburgare. Ja. Fett kul. Vi har en jävla massa kossa kvar. Vi gör en till burgare tillsammans. Vi gör det. 100%. Ja. Vi kör här och nu direkt. Jag har en liten tanke som vi skulle kunna göra. Ja. Jag vill jättegärna testa på den här majonnäsen. Och du sa precis till mig nu att du har aldrig sett att den har blivit så här gul. Nej. Men det kan vara med Arnolds... Är det Arnold ägget? Jag tror nästan. Det är Arnold. Det är Arnold. Alltså jag har inte smakat den. Så jag tänker att vi gör någonting med den här majonnäsen. Ja. Vad tyckte du om jalapeno? Det blev riktigt bra. Ja, så jag har ju en rackare till här bak. Mm. Så vi kan ju köra någonting med den. Så din majonnäs, jalapeno och så kör vi lite av den såsen. Ja. Det kan nog bli väldigt bra. Tyckte du att den blev stark alls? Alltså jag fick lite hetta.
lite då och då. Jag känner nästan ingenting alls. Aha. Så vi kör med lite mer kärnor. Ja, men ja, då, vi skiter i att ta bort dem. Ja. Vi låter dem vara. Det här var inte så mycket kärnor. Nej. Men... ja, så vi har ju typ allt redo redan nu, ja, tänker jag. Så vi kör det här brödet då. Det är inte det snyggaste. Jag öppnar upp det väldigt dåligt, men ja, det blir nog bäst om vi kör med det. Vill du lägga på lite mer rapsolja? Ja, kör lite olja. Nu är det varmt. Nu är det varmt. Sånt här då. Jättebra. Kör vi dem. Så får de få fritera lite där. Exakt. Åh, oh. Oh, jäklar vad fort det där gick. Ja. Upp med det nästan alltså. Ja, det där blir bra. Åh, oh, jäklar. Det blir bra. Ska du vilja ha smash eller ska vi köra ett var? Vi kan köra en var. Ja, en var. Sådär. Ska jag smasha? Smashar du. Du som ändå höll i sakerna liksom. Ja. Oh. Salt och peppar salt, kanske. Snyggt. Ska vi köra en dubbelost på de här eller? Vi kan köra för en av dem. Ja, ska vi köra på den där lite större då? Så där då. Det här blir grymt. Det gör vi så och så. Vill du lägga på lite majonnäs i botten här då? Ja. Så lägger vi då på lite jalapeno här. Så på något sånt där då. Så där ja. På med köttet här. Ja. Känner jag nog en droppe, men ja. Ja, det är så. Nu kommer regnet liksom. Ja. Ändå nice att visa folk att vi står här ändå liksom. Exakt. Vad var det för snack nu? Vad skulle det vara mer på det här? Det var skulle vi ha lite dressing? Ja, det kan vi toppen köra. Finns det något annat vi kan lägga på kanske? En tomatskiva. Vi kör det eller? Ja, men det kan vi göra. Vi kör en tomatskiva. En jätteojämn, men... det är inga konstigheter. Så där och så kör du lite sås på det här locket. Ja. Så där då. Där har vi en damer och herrar. Ja, den här ser bra ut alltså. Den ser fan bra ut. Den ser riktigt nice ut. Vill du skära upp den här? Jag tycker det är... så eller så? Nej, du kör hur du vill. Jag tycker det är svårt att skära upp hamburgare ibland alltså. Jag skär aldrig upp hamburgare. Inte jag heller. Jag brukar bara äta hela början själv. Exakt. Direkt liksom. Men du gör det bra måste jag säga. För jag brukar fejla på det när jag väl gör det. Den där blev helt och så kör man alltid den här också i slutet. Man... ja, sådär. Man får se innehållet. Riktigt trevligt. Ja, åh jävlar du, what the fuck. Den ser jättebra ut. Jäklar! Ja men vi skålar väl på en sån här då? Vi skålar. Är du mätt nu eller? Nej. Okej. Okay. Så alltid har plats för hamburgare. Ja, ja men verkligen. Kör vi då. Mm. Åh jävlar. Den blev riktigt bra. Du, den här var nästan bäst av alla alltså. Nästan. Oh ja. Oh ja. Mm. Vilken burgare av alla de här tre vi har gjort då? Vilken, om vi får ranka dem liksom, etta, två och tre liksom. Vad tycker du? Är min första jalapeno-burgare, är den i botten? Alltså den var riktigt dålig, men av de här tre så kanske det var... alltså jag vet inte. Den är nog, jag tror den är på nummer tre alltså. Jag vill typ ranka min första burgare i botten. Alltså, sen är det ju antingen din första eller den här då. Det är någon av dem som är ett eller två, tycker jag, alltså personligen. Jag tyckte det här var jäkligt nice. Så var det liksom, var mer på de här smaker. Mm. Men den här var också så här god basic eller vad man ska säga. Ja, jo, verkligen jag fattar. Men det är grejen att här fick man ju hettan på liksom, förstår jag menar. Alltså jag kände inte så mycket hetta i den här faktiskt. Du gjorde inte det? Nej. Alltså jag kände alltså. Ja. Det kanske bara, eller jag fick alla kärnor liksom, jag vet ja, inte. Etta, min två och din trea, eller? Jag tycker typ det. Ja. Då blev det här den bästa ja, alltså. Den där blev riktigt bra. Ja, jag är typ redo att säga det alltså. Då måste jag bara säga tack så jättemycket för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Ja, inga problem. Skitkul alltså. Det här, vi får till att göra om något liknande ja, gång, ja, hoppas jag. Och ni som kollar på videon, ni kan jättegärna kommentera det också. Mycket ni ska ja, kommentera då, men det är alltid kul. Och jag läser alla era kommentarer. Var inte oroliga. Skriv om vi börjar något annat. Det behöver inte vara hamburgare, det kan vara något annat. Sushi. Alltså ärligt talat, jag menar alltså, på riktigt. Jag tror inte jag gjort egen sushi på 10 år. Jag tror jag var någonting i din ålder när jag gjorde det senast. Och du är 12 nu. Ja, jag är 12 nu. Sommarlovet nästan slut. Mm. Det börjar på onsdag. På onsdag. Och då börjar du i... sexan. Sexan. Ja, själv har man sommarlov året runt känns det. Jobbar hemifrån. Nej men du, fan vad kul, helt ärligt. Ja. Jättekul. Och jag tycker ni ska gå in och följa Simon på Instagram. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen. Det, jag såg det ändå lite matlagning där. Ja. Det är liksom, jag liksom lägger upp när jag lagar mat och så. Ja, men det är skitkul. Så ja, det tycker jag är lätt att ska fortsätta med. Så får jag bara tacka för besöket. Jättekul att du kom hit. Ja, tack för att jag fick komma. Ja, ha det bra.